Hallå allesammans, välkomna och bakom mig i smutsen. C-37. Här har vi. Vi kom ju precis till en ny Gongaga region. Det var väl kanske inte riktigt vad jag hade hoppats på vi skulle göra. Alltså tanke på att vi var ju precis i den här nedre regionen av Corell och körde typ allting. Och sen bara, nej men nu kommer vi till ett nytt område och då kör vi en ny region. Hade varit skönare om det hade varit typ något story quest-mässigt där i, för att liksom få ett break. Men ja, men nu kommer det säkert bli en massa utforskande här också. Vi ska ju se, vi ska besöka den här lilla fiskebyn här uppe. Det är en item shop där. Självklart så ska vi ju då... här har vi ju sig det. Så det känns som att det kanske är potentiellt en liten norrdel och sen en liten söderdel. För jag misstänker att här ser det ut som att det är massa hyddor om man säger så. Och sen kommer vi till den södra delen om man säger så. Innan vi garanterat borde komma till Cosmo Canyon. Men om vi minns tillbaka här så ser vi att vi har ju bara gjort 2 protorelix. Nu täcker jag det. Men vi har gjort 2 protorelix. Den där och den där tvåan. Den andra sandsnubben drog sig hit. Så jag tänker nu. Där har vi en busshållsplats jag inte tagit. Vi ska ta den där busshållsplatsen där. Så är det. Däremot så ska vi drar hit först. Jag heter fast travel. Varför kan jag inte fast travel för? Jag borde kunna fast travel tycker jag. Oj. Vi hoppar ner här bara. Se om vi kan... Nu ska vi se, kan jag fast travla nu då? Nu ska vi se, kan jag fast travla tillbaka hit? Här borde jag kunna fast travla. Fast travel, varför kan jag inte? Då borde jag kunna... Kan man inte... Hur fast travlar man... Genom regionerna då? Det är ju jävligt surt. Hur gjorde man... Hur... Det måste ju finnas någon manual här. In the fields. Climbing, moving, exploring, relationship, checking the storage och job track. Nej. World, intel. Traveling the world. Fast travel. Här borde det stå. Note, you can only fast travel to chocobo stops once you have wrangled. Aj. Nej. Tjena Petter! Och största förebild, det var ju... Kanske, och jag tackar dig, säger jag bara. Jag är lite generad nästan. Hur står det till med Petter då? Men hur fast travlar man genom regioner då? Bra, det är bra! Bra med dig, trevligt. Ja, okej. Vi... Eftersom jag... brister kunskap. Jag trodde liksom när man väl hade låst upp en fast travel-punkt att man bara skulle kunna typ lätt switcha tillbaka så här och fast travela, men tydligen går inte det. Det går säkert, men jag vet inte hur. Ja, okej. Okay. Har du varit Elmia? Ja, just det, det var bilmässa där. Just det. Hur var bilmässan då? Vi ser kolbugge. Men det brukar alltid, jag tror jag har åkt förbi, jag har aldrig varit på Elmia någon gång i Jönköping. Däremot har jag åkt förbi när det har varit mässa och det har varit typ kö ut på E4 som går igenom Jönköping där. Det har jag varit på. Väldigt mycket folk. Det är ju bra i sig kan jag ju säga. Så, nu är vi i Corell här. Nu borde vi kunna fast-travla. Undrar hur vi fast-travlar mellan regionerna på ett smart sätt. Så, nu ska vi ner dit först och främst. Tänkte säga det. Där har vi ju... Vi ska besöka honom. Det var det jag tänkte.
Här borde ju vara steg 3 i hela min process där. Men eftersom jag inte kunde... Ja, ja. So very hot. Ja, vi ska besöka dig. Ja, mycket folk. Jag har väl inte direkt superstort bilintresse kan vi inte säga. Så, på det sättet. Att jag skulle besöka bilmässa eller något sånt där. Det it's not maybe my thing riktigt sådär. Men nu ska vi besöka han så hot killen som dök upp här och la sig i... Dök ner igen. Han var ju här borta någonstans, eller hur? Här har vi en massa kaktusar, de ska vi inte ge oss på. Var jag för långsam nu, eller? För det stod ju att här skulle vi vänta för att kunna trigga dem. Jag tänkte att om vi åker till honom, då kanske det är den som är triggern. Tydligen inte. Tydligen verkar det här bara vara waste of time. Som vanligt när jag gör någonting. Jag tror att jag är så jävla klipsk, men... Det går sådär. Ställt ut en bil från 2002, då antar jag att den är ganska fräsch, som jag säger så. Jag kan inte bugga här. Nej. Och insats av... Jag tackar för all hjälp jag kan få. Jag tycker det är skitkul när folk hjälper mig på ett eller annat sätt. Jag brukar säga, ibland kan folk ha kommit in så här emellanåt. När jag spelade Elden Ring var några inne. Men skulle du vilja donera pengar? Då säger den, men det behöver ni inte göra. Titta på klipp på YouTube istället. Eller bara, följ mig, titta klippen, sprid ordet typ. Jag har en massa grodor. Det uppskattar jag mer liksom. Alltså jag har ju ändå ett fast jobb. Jag känner liksom, har en vettig lön i övrigt och det liksom. Så att jag skulle vilja säga det liksom... I don't want to take your money, I want the viewership, om man säger så. Reklampengar, om man säger så. Att det liksom... Jag ska kolla till den här itemshoppen som var här. Det var det som var intressant. Rullar upp för en 90-graders klippvägg. Gongaga på. Jag har fortfarande inte... Trots att det var nu några dagar sedan jag har gått och funderat på Gongaga. Jag har inte googlat någonting. Men jag vet inte, Gongaga väcker inget minne hos mig överhuvudtaget. Vad är Gongaga? För när jag vet, efter man har varit i Goldsaucer så kommer man ju till Zack's hemby. Så kommer man till Cosmo Canyon och så kommer man till Nibelheim. Det är väl Mont Nibel och det där den reaktorn är. Borde, det känns ju tokigt om man skulle kunna simma ut där. Vara på Elmer på grund... just jag rullstol... Jag kan tänka mig att det kan vara lite besvärligt bara att ta sig fram då. Om det är mycket folk som du skrev också. Alltså jag tycker ju... När man är på mässor och grejer, det är liksom... Allt det här folket, det är bara jobbigt. Flytta på er! Låt mig spela, låt mig komma fram, låt mig vara... Ge mig utrymme. Don't you know who I am? Bye. Vad har du att erbjuda här som... Du har en crocodile bracelet. A striking bracelet crafted with the claws of a bloodthirsty predator available for purchase in Gongaga region. Och en Outlaw bangle. Okej, vi måste ha en och båda i alla fall. Här hade vi en disempowerment material. Allows you to use physical and magic attacks reducing spells. Pairing with warding material grants resistance to physical and magic attacks reduction. Ja, vi har ju ingen sån, så vi plockar upp en sån också. Och här har vi en subversion material.
Okej, okay, vad gör... Aha, okej. Okay. Breach och dispel. Gärna skön! Jäklar, nu kommer du in och är jävligt dryg. Jag får lov att säga att... Det såg ungefär ut så som jag trodde det skulle se ut. Om jag ska vara helt ärlig. Däremot så tyckte jag att det fanns saker som såg bättre ut än vad jag trodde. Så jag är lite förhoppningsfull ändå att vi kommer mitt i tabellen. Om jag ska säga att jag är helt ärlig. Det som man tog lärdom av sig att vi behöver ha två mittbackar och sen typ en bättre central mittfältare än vad vi har. Annars tyckte jag att det som vi har saknat de senaste två åren tyckte jag Andreas Alm verkar ha hittat någonting. Ett sätt hur vi ska anfalla på. Då har jag saknat en röd tråd där. Men jag tyckte vi kom om, liksom kontinuerligt kom runt på kanterna och allt sånt där för att kunna göra bra inlägg och grejer. Det här och det. Hade vi haft lite skärpa så hade vi till och med kunnat haft tagit ledningen eller till och med kvitterat liksom. Däremot så när man tappar bollen och en passning spelar bort sex personer så att de kan göra 2-0, då är det katastrof. 1-0 mål är inga att snacka om din hörna. Sen var det väl, drällde vi ju mittbackar och allt möjligt sånt där så att det bjöds så mycket centralt. Och då ska det straffa sig brutalt mot ett bra lag som Malmö om man säger så. Här är det några ny chocobo vi får, eller? Did you know, Cloud, that forest chocobos use mushrooms as springboards? Och ska till Simrishamn. Och så för din syster förlor. Se där, ja. Nej, jag ska mest vara hemma. You cannot call a chocobo. Okej, okay, jag måste hitta chocobo nu i den här regionen för the forest chocobo. Okej, okay, okej. Okay. Då får jag nog till self att det kanske finns någonting där då. För det kommer jag glömt bort liksom. Om jag inte säger det högt. Nej, så jag tar med mig ändå att det såg ut att vara en hel del positiva saker om jag ska vara så där. Även fast resultatet var ju brutalt kast. Jag tänker på att vi ska ju ha lite lättare. Nu fick var det Gais och Mjällby vi skulle ha. Nu spelar ju Mjällby Häcken här. Så jag tror Häcken kan ha en mycket tuff säsong framför sig. Har vi slåts mot de här vita? Jag tror inte vi har gjort det, va? Nej, det har vi inte. De här måste vi... assess på. Så vi får in dem i min databas. Och sen kör vi. Cirkel. Pressure! Sådär ja. Easy. Vad kul då. Nu vet inte jag var du bor då. Jag vet inte hur långt du behöver åka för att komma till din syster sådär. Men det är väl trevligt att alltid när det är lite glädje i familjerna sådär. Att man får fira någon som fyller år och sådana där grejer liksom. Att det inte är massa konflikter och dispyter hela tiden. Bättre avslutare. Jag ska säga det. Vi hade en bättre avslutare på bänken. Vi har egentligen två bättre avslutare. Ena är ju skadad i Tröjstadsson. Och sen har vi ju Totte Nyman då som också kom in sen. Jag förstod inte varför Norrköping varvade tillbaka Carl Björk. Jag tyckte inte han var någon märkvärdig när han hade de första vändan. Jag tyckte inte han var någon märkvärdig när han kom tillbaka typ på lån och som vi köpte honom. Nej. Men det är ju tydligt att Nyman och Tröjstadsson är ju de som kommer få typ spela. Pritcha tyckte ändå Johan gjorde helt okej ifrån sig ändå för att vara den första matchen då. Och så Tröjstadsson hoppas jag ta en central roll sen på mittfältet och sen står Pritcha bredvid Nyman hoppas jag på att det kan bli sen om han säger så länge fram. För om vi bara ska spela med en anfallare som Nyman uppe på topp då kommer Pritcha inte få spela så mycket. Nu kan jag se det och det håller, men och det här leder till tillbaka bara. Mellan Jönköping och Linköping.
Allt att du är där du bor. Här känns det som att du borde leda någon vart bättre än att bara typ komma upp här över. Ja, det där kändes ju lite tafatt. Nej, men efter jag sett Malmö så där också så är jag inte superimponerad hur de spelade heller, utan de tog tillvara på sina chanser och var superkliniska. Spelmässigt så hade jag förväntat mig mer av Malmö, om jag säger så också. Så jag tror nog att Djurgården i år, som jag tycker hoppas på vinner, även fast jag också ogillar Djurgården överlag, så hoppas jag på det. För att jag inte vill att Malmö ska vinna. Min avsky mot Malmö är högre än min avsky mot Djurgården, om man säger så. Elfsborg får gärna ta det också egentligen då. Även fast jag inte gillar Elfsborg heller. Kom här då. They're dead. Jag försöker... Är det det jag håller i skott? Så. Ringa och utforska lite här hur det såg ut så att vi får kartan uppmarkerad ordentligt innan vi gör oss vidare här. Okej, här hade vi någonting. Oh. Andra målet var offside. Ja, men hade han varit en decimeter längre bak eller två, hade han inte varit offside, så hade det blivit mål i alla fall. Själva grejen med den, jag bryr mig inte om det. Visst att det kunde förändrat matchbilden någonting också, att det, för luften gick ut lite när de gjorde 2-0 målet där, skulle jag vilja säga, från Norrköping. De hade spelat bra lite där en period innan. Men om man ser till helheten så tycker inte jag att det påverkar resultatet i den bemärkelsen att jag är sur på att det blev mål där. Men återigen, det sätter perspektiv i den här debatten, var, vara eller icke vara i Sverige. Nu är det ju nedröstat för stunden att vi inte ska ha var i Sverige, men sådana här resultat kan bli kostsamma. Tänk om det hade gått emot Malmö eller kanske går mot Djurgården, ett sånt här resultat, och så kanske man förlorar en kvalplats i Europa eller något sånt där på det, och det kan vara ganska många miljoner som ryker då ur potentiellt. Så det kan ju vara väldigt kostsamma misstag, om man säger så, när det är såna tajta marginaler. Så jag är liksom för var om det används med tydligt regelverk, mushroom storage, och på rätt sätt, om man säger så. Inte att det ska liksom få ta 9 minuter för att utreda om det har varit offside eller inte. Det är liksom, då är man helt ute och cyklar liksom. Det måste ju kunna gå med dagens teknik mycket, mycket effektivare. Jasså, var Melbys defensiv så bra? Alltså, var de stabila bakåt? Jag antog det, men de vann de 1-0 då? Om jag kan inte påstå att jag har stenkoll. Jag var ute upptagen hela dagen. Det ska bli kul då när jag ser hur det går för Djurgården här i första omgången. Det är Djurgården och Elfsborg som jag ser som potentiellt de stora utmanarna till Malmö då. Vi hade väl typ hälsa, va? Det var full hälsa. Så går mitt topp 3 typ. Alltså, jag har lite svårt att navigera. Det är liksom små broar överallt. Det känns som att man kommer missa någon sån liten jävla skrymselgrej här. Någon liksom liten sak man kan klättra upp på eller något sånt där. Liksom min utforskartarm säger att det är jobbigt.
Jag tänker ju så här, jag hoppas på att när Malmö kommer ut och ska börja kvala Europaspel också, att de kanske blir lite trötta i benen. Lite småskador på en del spelare. Helt enkelt då ska rotationen börja komma in och att de då plumpar en massa. Just för att de presterar i Europaspelet istället liksom. Vänta. Var det någon jävla blomma här också? Okej, den hade vi redan scannat. Då gör vi det igen då. Bara för att... jag är så jävla osmart. Staggered! Där kom blommor upp. Så. Going never in doubt. Du börjar bli väldigt trött, Petter. Klockan är ju egentligen bara 9:30 om man ser till gårdagens tid. På grund av att vi ställde om den där jävla dumma idiotiska klockan hela tiden. Jag var mer glad över att jag lyckades få lillgrabben och somna hyfsat obehindrat ändå. Tidigt, tidigt. Nu känns det som att jag skulle vilja egentligen ha ändra min minimap. Jag vet att man kan ändra, istället för att ha den här moderna minimappen med vårt streck där uppe, så kan man ju faktiskt ändra den. Där kan man klättra uppåt också. Vart kommer vi då? Då kommer vi bort dit i det tornet och det ska vi inte göra, det känns onödigt. Vaknade 5:30 och kunde inte somna om. Hey, fan, det är ju då, lillgrabben brukar vakna. Han brukar vakna typ 5:00 eller något sånt där. Kan du tänka dig då liksom att det är ofta så där. Man kliver upp 6 på morgonen. Då sitter man och streamar till 12, 12:30 på kvällarna. Så det är bara att köra. Ujata Senku. Tar den där sen. Kuyata Crystal. Nej, vi hoppas på en bra match. Jag kommer veta vilka har Djurgården imorgon då. Okej. Triangel, fyrkant, X. Triangel, fyrkant, X. Okej. Inte svårt, men... ja, ha det bra Petter. Skitgrymt att du droppar in och säger hej trots att du är trött. Då har du varit på Elmi alltså, så jag förstår det. Trya på det. Med benet alltså. Hoppas det läker. Anta att du sover på jobbet. Nej. Jag önskar att jag kunde det. jag... brukar bli att man tar en powernap efter middagen om man säger så. Då brukar jag kunna somna en kvart, 20 minuter i soffan om man säger så där. Annars är det inte så mycket mer. Så länge sömnen är ostört så brukar det gå ganska bra. Det är ju liksom om frun snarkar för mycket eller något sånt där som det brukar vara besvärligt på nätterna liksom. Eller om lillgrabben vaknar och stör en eller något sånt där, då kan det vara jobbigt. Annars så brukar jag klara mig ganska bra. Okej. Funderar på om vi ska försöka ta oss till den före. Så jag springer tillbaka upp hit och kollar om vi kan ta den vägen in så. Innan vi ger oss in på den här lilla plätten. Och sen nästa plätt. Här är det ju, ser det ut som hus då. Så jag misstänker att det här är där Zack bor. Eller kommer ifrån. Vad har ni för nämmer förresten? Går inte det någonstans?
One step at a time. Hur smidigt som helst simmar över där. Ja, nu är vi på rätt spår igen. Vad tar vi? Han är ju redan i spånen. Såja! Sen kan det vara ibland att när jag jobbar hemifrån de dagarna. Då kan det mycket väl vara att jag väljer att, om jag känner mig lite trött, att jag tar en tupplur i lunchen eller något sånt där. Det är ju inte helt super ofrämmande heller liksom. Vart flög du nu? Flyger du hitåt? Då följer jag efter dig då. Han flyger ju dit jag skulle någonstans. Bing. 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 Om de hade bytt från triangel till någon annan knapp. Så hade det varit knepigare. Live spring data. Men det händer ju ibland när man sitter på, oj, som ibland känns som meningslösa möten kan man ju säga. Och folk de sitter bara och pratar om någonting som man egentligen är helt ointresserad av, att man kan så här nicka till och man bara oh shit, hoppas det inte kommer någon så här fråga till en nu. För det är liksom att man kan bara dåsa bort för att allting känns så meningslöst. That's happened. Då är jag även hem på där jag var på plats också. Då har jag faktiskt somnat i ett mötesrum och snarkat till som fan såhär. Då har jag vaknat till. Det var ju lite pinsamt. Däremot. Det kan jag ju säga. Det är sånt som händer. Det är inte så noga. Och därför är det så bra att ha haft småbarn i massa år. Då kan man skylla på dem. Ja, du vet, småbarnsföräldrar. Jag brukar pendla till Södertälje. Jajamensan. Det stämmer. Men inte alltid. Vi har inte krav på att jobba hem eller jobba på kontoret alla dagar ännu. Så att, men jag brukar pendla till Södertälje. Och för stunden så är det bil. Men jag brukar ofta så har jag brukar åka pendeltåg om man säger så. Och nu är det ju så att jag jobbar mer, men nu har jag min kontorsplats mer centralt, vilket gör ju att det blir lite besvärligare om man ska börja åka tåg och buss eller gå, det tar så mycket tid. Därför passar bilen bättre just nu då. I don't know who you folks are or what brung you out my way, but you mess with my vegetables, I mess with you. Ja, de är ju lika besvikna när man kommer till Södertälje när man pratar hockey liksom. Precis som jag är med Färjestad och åker ut och fyra raka mot jävla skitrögle. Nu ska vi se, nu är vi nästan klara. Jag vill inte simma över, jag vill ta den vägen över vill jag. För det verkar inte direkt finnas något på andra sidan här. Skiter i det där gröna där. Let's
här kan se då. Här brukar vara Moggy Medals och sådana. Ja, här hade vi en kista. Ja, två kistor. 0 och 2. I fredag ska vi se alla bilar som ska skeppas iväg från hamnen. Det är alltså... Södertälje har ju en rätt aktiv hamnplats där. Om man säger så. Och passerar du längs med E4 så ser du ju... Kan du ju se två av Scanias senaste installationer. Det ena är ju då självklart batterifabriken som ligger... Så att man ser den från E4 direkt, supernära. Så det här är jättetrevligt och bra. Den andra ser man bara själva skorstenen som sträcker sig upp typ 100 meter upp i luften så på deras Scanias gjuteri, om man säger så. Du åker tåg. Ja, då kan du se båda två också om man tittar ut på rätt sätt. Jag tänker då... Ah, okej, du åker syd upp mot Stockholm då, ja. Just det. Då kan du bara se batterifabriken, men då vet du inte att det är batterifabriken. Då ser ju inte det att det står här. Här är Scanias nytt solserade batterifabrik som de har lagt massa pengar på. Nej, det man ser härifrån... Då ser du ju 280 som en annan säger. Och sen ser du ju, vad heter det, chassi, det stora man ser. Så ser du även 270. Och även därifrån man, från tåget kan man även se STC. Själva R&D då. Och en guided tour. Där finns ju liksom 220 lite längre bort, men inte direkt någonting man ser. Och sen finns ju även 210 där vi producerar axlar och växellådor. Och det säger inte så mycket, men det är själva namnet på byggnader för att man ska kunna lokalisera. Företaget är ju ganska stort till ytan liksom. De flesta säger ju det att Scania är en stad i staden. Med egen princip brandkår och sånt liksom.